Petra medvisar upp relationen med kändismannen efter tydliga kemin, varm i hela kroppen. Det är så tydligt. Petra Mede har haft ett hektiskt schema på sistone. Ihop med Malin Åkerman lotsade hon Europa genom världens största musiktävling, direkt från Malmö Arena. Nu har Eurovision-yran lagt sig, och Petra kan unna sig lite ledighet. Då passar hon på att visa upp en alldeles särskild man. Han är hjärnan bakom Eurovision Song Contest. Ja, för även om det var Malin och Petra vi såg utåt, ligger ett gigantiskt och kunnigt team bakom Eurovision Song Contest. En av hjärnorna är regissören Edvard af Sillén, som inte är någon nykomling i sammanhanget. Han har i flera år arbetat bakom kulisserna av Melodifestivalen och har haft rollen som manusförfattare, regissör och innehållsproducent. Han har också skrivit manus till Eurovision två gånger tidigare, varav en gång till Norge. När Sverige i år var värdland för Eurovision blev Edvard regissör och manusförfattare, och expertkommentator. Och han såg till att skapa bästa möjliga förutsättningar för succé, med Malin och Petra vid rodret. Petra Mede visar upp relationen med kändismannen. Just Petra Mede och Edvard af Sillén är mycket goda vänner. De har arbetat ihop otaliga gånger, och har skapat en speciell relation som sträcker sig även utanför rutan. Jag älskar henne så mycket så jag blir varm i hela kroppen bara jag ser henne, har Edvard berättat i TV4. Att det var kärlek vid första ögonkastet har Edvard upprepat, även om de bara är vänner. Det blev extra tydligt när han grattade Petra på födelsedagen tidigare i år. Grattis älskade vän på födelsedagen. Här var vi nyförälskade. Kärleken höll i sig. Nu väljer Petra att hylla Edvard i sin tur på Instagram, efter Eurovision-succén. Bildtexten lyder kort och gott, Edvard, Edvard, Edvard och visar de två vännerna mitt i manusplugg.